Elin Chapin. Mår ni bra? Vi mår också fett bra. Jag måste sluta säga fett. Vi mår väldigt bra. Och det är väldigt skönt att det är igång. Tack. Jag tänkte, det är 21 år sedan vi spelade i Linköping första gången. Och det var det andra giget på vår första turné någonsin. Så det här är första på den sista. Vi har aldrig varit ett särskilt nostalgiskt band. Nej, jag lovar faktiskt. Vi brukar oftast titta framåt. Men när man gör en sån här grej så måste man liksom titta tillbaka och lyssna på gamla låtar, titta på gamla bilder. Man blir lite stolt och man skäms sjukt mycket. Nu har jag också fett igen. Man skäms sjukt mycket för framförallt sina frisyrer genom åren. Som jag får skämmas för den här om 5 år typ. Men i alla fall när vi satt oss ner och skulle göra låtlistan till den här spelningen. Och då måste vi säga att vi är också kända för att vi har haft många episka, hetsiga diskussioner om låtlistan genom åren. Det finns också dokumenterat. Men den här gången så bestämde vi oss i alla fall väldigt tidigt för att bara spela saker som vi verkligen, verkligen, verkligen älskar. Och de låter som... Tack! Och de låter som vi känner är... Kent, liksom. Och här kommer en sån.